attention! Ett nytt ord i svenska språket är plockat från franskan, ordet attention. Det är nödvändigt att ta in det nya ordet därför att vi hade inget ord för det förut på svenska språket. Attention! Det viktigaste av allting som jag säger här idag. En oerhört viktig princip, och den är multiplicerad. Det betyder att attention i själva verket två komponenter. Den ena kallas för trovärdighet. Och den andra komponenten kallas uppmärksamhet. Allting i vårt samhälle idag bygger på de här två komponenterna. Skit i pengarna. Uppmärksamhet och trovärdighet. Den mänskliga relationen bygger på de här två komponenterna. Och därför är det avgörande. De är multiplicerade med varandra. Och kan vi undersöka vad folk håller på med nu för tiden och ge dem ett attentionsvärde. Det vill säga att vi kan tala om de är svaka eller dumma. Men de har fattat galoppen. Vi kan ta en liten arg arab. Som går och sätter sitt flygplan. Och så flyger han det flygplan rakt genom World Trade Center. Han går. Hans namn och hans bild på Facebook kommer uppe på hela världen, överallt i hela världen. Och alla hela världen, 6 miljarder människor, kommer veta vem man är genom ett dygn. Eller hur? Han kommer att ha mer känd än Michael Jackson, Madonna och drottning Silvia tillsammans. Superkändis kommer han. Då kommer vi titta på det. Uppmärksamhet. Hur många poäng får han då för uppmärksamhet på en skala från 0 till 100 om alla hela världen vet vem han är? 100, ja! Där är han. Nu är det multiplicerande. T gånger U. Nej, vad händer nu? Jag sa att det var ny teknologi. T gånger U är lika med A. Den är bakom så. T gånger U är lika med A. Så, nu. Uppmärksamhet av 100. Nu ska vi titta på trovärdighet. Hur många människor i världen tycker att det här är en cool snubbe som de vill umgås med? Han är för första död. Det är många poäng får han för det, för uppmärksamhet, för trovärdigheten? Noll. Nej, det dog den här. Jag sa att det var ett experiment. Det är den här super. Ja, vi kör ändå då. Det är nu i spurten. 10 gånger är lika bra. Han fick 100 poäng för uppmärksamhet. Hur mycket fan för trovärdighet? 0. 100 gånger 0. Det lärde oss multiplikationstabellen. Enorm. Killen är alltså en idiot. Han har inte fattat galoppen. Sen kan vi ta det motsatta exempel. Vi kan ta en annan snubbe. Jag sysslar med musik som heter pop. Det är ju stort, det är kommersiellt och sådär. Det är mycket uppmärksamhet. Men trovärdigheten är ganska taskig. För musiker vill inte hålla på med pop. Det är bara samma dårar som jag som gör det. Musiker håller på med någonting avancerat och coolt som jazz till exempel. Det är en stor grej. Spela jazz. Nu kan vi ta en kille som är världens bästa jazzbasist. Om du är världens bästa basist i jazz, då är du ju jävligt cool. Så många poäng får du för trovärdighet då? 100. Okej. Okay. Men så vill jag ta uppmärksamhet axeln på den här snubben vi pratar om. Problemet med den här snubben är att han är en toffelhjälte. Han gillar dominanta kvinnor. Han har gått och blivit kär. Han har gått och blivit kär i en kvinna som bor i en by i södra Kazakstan. Hon trivs jättebra i den här byn i södra Kazakstan och hon tänker inte flytta på sig under resten av sin livstid. Och han är jättekär i henne, så han tvingas att bo i en by i södra Kazakstan där han bor i källaren och bunden i kedjor hela dagarna. Nu är det så att jazzscenen i världen, den opererar i huvudsaken i Paris och New York. Där sitter alla jazzjournalister och alla jazzentusiaster. Så den här killen kommer ju aldrig iväg från södra Kazakstan till Paris, så han får lira sin jazzbas. Problemet blir då uppmärksamheten, eftersom ingen jazzentusiast i världen vet om att den här killen finns. Hur många poäng får han då för uppmärksamhet? Noll! 100 gånger 0 lika med 0, då är en ny idiot. Det vill säga, om du jobbar i Uppsala kommun eller om du är företag i Uppsala, attentionsprincipen talar om för dig att om alla vet om det, ska du koncentrera dig på din trovärdighet. För om du får upp poängen för trovärdigheten, får du upp attentionspoängen. Och motsvarande sätt, om du gör något jävligt coolt och bra som du tror på, men ingen vet om att det finns, då får du fan lägga in lite energi här nu och tala om att det existerar. Det är intressant om attentionsprincipen och varför vi kan lära ut det till alla människor i vårt samhälle idag, att det gäller alla mänskliga relationer idag. Det vill säga, det spelar ingen roll om du ska gå ut och ragga på relationsbåten efter whiskyprovningen på måndagskvällen med lite full under fötterna. Du måste fortfarande tillämpa attentionsprincipen. Det är ingen idé att gå fram och prata med någon som inte antingen vet om det eller betraktar dig som trovärdig. För annars får du ingen i sig. Men det är samma sak på företag, det är samma sak på kommuner, det är samma sak med städer. Det är samma sak med vad det är för brand vi ska marknadsföra i cybervärlden idag. Folk måste veta att det finns, de måste veta att det finns någonting som heter Uppsala. Och de måste uppfatta Uppsala som någonting positivt.